verkar viktig, borde jag prata med dig. Jag känner ingen här, men jag är här för en grej. Jag har tvättat håret och har rakat mig. Känns lite konstigt, men jag reder mig. Bussen sent på eftermiddagen. Har rest i 4 timmar och har frågat mig fram. Låg på hotellrummet